Nej, men nej, ljudet är bra annars. Hallå? Men när vi kör. Alltså det kommer inte bli så lång video. Alltså så här livestreamen nu. Om det är någon som kollar så kan ni gärna skriva det. Men det är bara chillar in på söndag alltså. Sätter på. Så. Glöm inte att följa mig på Twitch och Snapchat. Heter Anton Vetuna på allting. Hoppas det inte buggar. Vilka är inne som... Ja, det är inte några inne som kollar. Här har vi en regnbåge. Nytt. Ja. Ah, ja. Vi landar till tid. Bam, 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 bam. Är det någon som kollar? En tittar. Vem är det som tittar? Skriv gärna vem det är som tittar, om det är någon. För det stod att det skulle vara en, men... Här har vi en kista vi tar här. Clock Tower. Okej. Här en till kista. Nej, det var en pampen då. Sorry. Nej, vänta. Så gör vi så. Och så sätter vi den. Ja, vi har den där. Ska byta plats på dem. Så. Nej. Tower, kistan. Kom igen då. Nu har vi den. Ta lite minus bara. Så. Nu drar vi ner här och tar lite launchpad. Ja, det är fortfarande ingen som har skrivit. Så, vi tar den. Ah, och så.
Det är ingen vending machine där. Men det är fortfarande ingen som kollar. Jo, det var det. Så. Ja, jag hör att det är fight här borta. Jag går för det sen alltså. Eller var det? Så, nu går jag för fighten. Om det var någon kvar här. Säger jag här, har inte någon lutat. Okej, de har ju, oj, de har ju sprängt lite här. Alltså, de har liksom inte tagit kisterna. Det är någon här. Det är två stycken. Ja. Kom då. Han är här inne. Här är han. Nej, vart försvann han? Nej, skoja! Vart är han? Där är han! Åh! Vart är han? Nej, men skojar du eller? Försvann han? Aj, vad taskigt. Taskigt. Ja, men det är faktiskt lite B. Nej, men vart åkte han då? Vänta, jag ska bara... Så. Kolla. Okej. Ah. Ja. Men herregud. Så. Aj, vi gör bara sådär. Så, nice. Ah, shit. Men det är fortfarande ingen som kollar. Jo. Nu, det är någon som kollar nu. Skriv vem det är som kollar. Kom igen då, skriv vem det är som kollar. Du behöver bara skriva namnet. Är det någon här? Eller var jag som hörde fel? Kanske var jag som hörde fel. Tyckte att det var någon som klampade här uppe, men... Nej, kanske inte. Ja, men här har de nog inte lutat, så... Jo, va? Men, vänta. Och nej, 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 jag ska inte hit.
Okej, då börjar vi gå hit då. Är det bara jag eller är det så animationen i den här smalskilden som, alltså den är jätterolig, alltså det är så här. Åh, oh, shit. Oj, här har de byggt arenan. Åh nej, såg nu när det var eller? Streamen såg ni? Hej, bakom. Åh nej, han är jättenära. Va, kan inte, jo. Kommer han eller? Nej. Där är någon. Är det han som var? Han bygger där. Någon tog rift. Oh shit. Bygger bakom. Hej. What the fisk? What the fisk? Oh my god, rocket. Stick. Jag måste in och shielda. Shit. Det är någon där uppe. Han sitter där. Eller hur, visst är det han? Visst sitter han där. Ja, ah, där är det någon. Tog han en geyser eller? Skoja om han gjorde det. Ja, han tog geyser. Ah, ej. Oj, nu buggar jag lite här i streamen. Vad fisk? Vad ta fisk? Vad händer? Lag. Nej. Miss. Shit, vad det laggar nu. Streamen. Hallå. Ja, men här då. Kolla in bågen där. Jag lovar att jag kommer bli sniperad snart. Men...